Mitt under en pandemi. Ja. Den 24. Ja. Alltså det kommer inte på fråga. Vad ska vi göra nu då? Jag vet inte. Vi kan inte fixa en julfest utan en budget. Nej. Men vi måste försöka. Petra tror på oss. Vi får tänka ekonomiskt. Vi kollar på listan igen. Mm. Nu ska vi se. Dukning, check. Underhållning, check. Mat, check. Pynt, check. Ish. Ljus. Ja, levande ljus då, eller? Ja. Det är ju rätt dyrt. Nej, men då får vi stryker det då. Om vi inte kan göra det, kan vi stöpa ljus? Kan du det? Det kan väl inte vara så svårt. Stöpa ljus. Ska ni stöpa ljus? Ja. Jag kan stöpa ljus. Kanske lättare med elektriska ljus. Typ batteridrivna. Ja, precis. Men det finns ju här på teatern. Ja, men då så.